Can you flip it? Yes, I can! Ja, Erik. Ja, välkomna! Idag ska jag försöka göra volt på alla de här grejerna. Vi har en kickbike, vi har inlines, vi har skateboard, vi har snowboard och vi har en BMX. Och här är hoppet. Det är ju ett brant hopp, men det är inte jättemjukt. Alltså, får jag 2 timmar? Två timmar. Klockan är 16:17. Ja. Den startar nu. Jag värmer upp lite på trampolin först, ja. Så häng med då. Ja. Innan filmen fortsätter ska jag bara säga att denna film är sponsrad av Flaxta. Tillsammans med Flaxta så gör vi en trick challenge där du kan vinna de här gogglarna, hjälmarna, om du laddar upp ett trick i Ridebane-appen. Och det finns mer info i beskrivningen. Nu fortsätter filmen. Jag ska börja med skateboard, då gör man typ så här. Holy shit, det här kommer bli svårt. Okej, vi går. Ja, fortsätter vi. Jag har i princip 20 minuter per åkfordon att göra en flip på. Och här finns det ju airbags och det finns allt för att träna innan. Men man vill ju egentligen bara köra på direkten och slippa. Ja, nu ska jag bara träna lite på skateboard först. Jag tror det kommer gå. Kanske jag kommer. Ja. Oh my god! Alltså, jag gillar inte foampiten. Nu kommer jag känna hur läskigt det är. Sen att göra det på riktiga kommer ju suga. Jag hade dött. En till, sen kör jag till riktig landning. Oh, fucking hell! Okej, jag kör. Ska du köra? Ja. Så, då kör vi. Okej. Okay. Nu måste vi fan raka det. Raka det? Ja. Oh! Okej. Okay. Åh, jäklar. Oh, fucking hell. Va, jag måste fånga brädan. Ja. Oh. Can you flip it? Yes, I can. Svår sak du vet in på. Det är skitsvårt. Jag är arg. Nu kör vi igen. Oh! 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 Vad irriterande. Jag förstår inte hur jag ska fånga den. Varje gång. Det är samma grej. Oh my god! Jag fick att bräda med ingen rotation. Hur många försök har du kört nu? Många! Wow! Nu byter vi. Ja. Ja, den är ju lättare. Can you flip it? Nej. Nej. Ja, ah, just det. Wow. Okej. Okay. Jävlar, den är första grejen jag har klarat idag då. Ja. Jag har en fråga till alla er där hemma. Är det här en barnsparkcykel eller en vuxen? Jag tycker den är ganska liten. Ny sport, inlines, tror jag är en av de svårare, för att ja, det är så jäkla svårt att åka inlines. Och jag har ju bränt mig så mycket, ser ni här, blåsa, så jag tycker att ni pausar filmen, tryck på prenumerera, gilla och kommentera något fint så jag blir stokad. Det har gått en timme typ. Men då är det bra för oss. Mm. Oh my god. Oh. Första gången jag är glad i den här challengen. Jag kör back. Han ska köra på en gång. Oh my god!
Wow! Jävlar, okej. Okay. Det där kommer gå. Wow! Aj! Vad det bränns! Kolla min mage. Ah! Jävla svårt det där! Det räknas. Ja, men nu är det dags för snowboard. Känns lite läskigt för man får sämre fart, så jag kommer landa på platten. Det där kommer inte gå. Det går nog. Jag testar. Can he flip it? Yes, he can. Wow! Jag är ju ganska nervös, så jag tar i allt jag kan för att bara komma runt. Men det är det jag inte ska göra nu, då tror jag har den. Wow! Hey! Easy, nice, det var ju lätt. Bra. Jag är ju krav. Jag är inte sugen på det här. Nej. Jag kanske bröt armen. Nej. Den fastnar ju i fucking madrassen. Känns som fan poppa ur led. Men var någonstans roligt. Ännu mer upp. Fan, tänk om det blir dåligt eller någon twistbrytning. Men du, jag kan köra ifall du verkligen behöver. Nej, går inte. Jag är riktigt arg. Så här ser jag ut när jag är arg. Flytta på dig. Det här är det ondaste jag haft i mitt liv. Ja. Och då har jag fan gjort mycket grejer. Vad har du sånt på dig för? Ja. Oh, yeah. Alltså just nu vägrar jag röra armen. Och min handled, alltså jag vek ju den åt helvete den med. Har du ont i den axeln? Jag skojar inte. Där uppe, det är ont. Fast på andra armen. Jag tror den är helt kaputt. Så här ska det inte vara. Nu kommer fan morfinen. Tack. 2020. Börjar starkt. Men det känns ganska lugnt. Men det gör ju ont. Inget brutet i alla fall. Armbågen stabiliseras av ledband som går på vardera sida. Så här. Och blir de uttöjda så gör det ont om man kan få en instabilitet i armbågen, så den fungerar inte helt som den ska. Jag tror inte att det är helt av. Nej. Det finns ett stopp där, men det gör väldigt ont. Erik, hög som ett hus och hel som ett hus. Och här avslutar vi. Tack för mig. Hej då. Okej, där ska vänder runt. Här sitter den. Och så sitter den fast här. Okej. Det löser vi. Tack.